Hittade något! Välkomna till geologgen. Idag ska vi vandra omkring här i Stråssjö naturreservat och logga ett antal cacher. Här är vi vid första. Den där stenen. Nej, den låg ju så bra där. Jag har 31 meter, men ja, det kan nog stämma. Här upp någonstans. Eller där borta. Jag studsar den tillbaka. Jag vet inte vart jag ska. Här går vi upp i alla fall. Ja, vad fan, så nu är vi tillbaka här jag börjar. Har du hittat den eller? Ja, men din lilla... Du kan väl säga till när du hittar den. Hundra meter kvar. Nu är vi framme vid nästa. Ser du något? Har du en ledtråd? 13 meter från mig. Så att... Här är 0,1. Det är ingen gran här. Där är en gran, men det är ingen gran här, det jag står. Jo, fan, det blir ju ännu mer. Jag säger det. Ja, det är ju där du är. Ja, där uppe på är det nollan. Det var halt. Ja, här är 3 meter, men det finns ingen gran förutom den här döda trädet som har varit en tall eller något. Men det måste ju vara den här granen som är här. Det är den som är närmast. Ja, vi kollar närmare. Här hänger den ju. Mitt framför näsan på. Penna är dålig. Och du slut förra rundan. Ja, har du en penna? Nu kanske det kommer igång. Ja, det kommer igång. Klart. Det var ju ändå lite fel där på 12 meter eller något. Men det brukar man ju säga är inom felmarginalen. Vi går vidare till nästa cache på ringen. Vi är snart framme i cachen. 20 meter kvar. Framme. Ja, där är något också. Jag ser något. Hittad! Loggad. Det var många som hade varit här. Typ en 50-tal. Sen den kom ut för ett par år sedan. Vi hänger tillbaka den här, den satt. Vart är stigen? Dubbelgran. Hitta den här. Då var den loggad och klar. Här i det här naturreservatet finns ett vindskydd med picknickbord.
Här finns det grillmöjligheter och övernattning. Tidningar att tända med. Ved. Och fantastisk utsikt. Här kan man ju liksom både sova, äta, bada och njuta av livet. Vi ska ta oss vidare runt sjön. Se om vi kan hitta resten av cacherna på den här rundan. Ja. 25 meter höger. Ser du något? Ja. Jag ser inget. Jag följer med levande GPS. Du hittar den. Ja, nästa är den där multin. Jag går tillbaka till stigen. Jag går bort till multin och kollar vad vi ska göra. När vi kommer fram till multin att man tar reda på höjden på den här stenen. Och med hjälp av den höjden ska man ta reda på var slutet på multin är. Och vi är ju framme. 4 meter gran. 4 meter granen. Ska vi ta den som hänger här tycker du? Har vi en gran här? Där hittar vi den. Hittad. Vid den här vackra bäcken. Här kan man sitta och chilla en stund. Ja, men den här rundan var ju trevlig. Vi hittade dem vi hade tänkt oss. Vi hittade jag vet inte hur många traddar det vart nu, men det vart ett 10-tal och en multi. Jag tackar så mycket för att ni har tittat på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera och gilla, kommentera och titta vidare på den här videon nere i hörnet. Hej då med er!